Rapporter och lite om vad en förvaltare har i huvudet just nu. Det ska dagens program handla om. Varmt välkommen till Börslunch. Så är det, och idag har vi en riktigt dynamisk duo med oss. Vi har Erik Karlsson, förvaltare på aktieansvar, och Peter Lill-Gandalf. Nej, det var Lill-Erik och Gandalf. Gandalf Lagerlöf från Landeborg. Du fick jag fel där. Bra tanke. Ska vi börja med att Q3, man får ändå säga att Q3 drar igång på allvar idag, även om vi hade Eriksson tidigare i veckan. Vad har ni för tankar inför Q3? Är det liksom so far so good, eller hur? Ja, det har varit ganska bra får man väl säga. Men det är väldigt spretigt beroende på slutmarknad. Ja, det är klart. Vad säger du, Peter? Nej, men vi tänker ungefär som tidigare, att det är lite spretigt. Industrikonjunkturen har kanske inte riktigt tagit fart. Bankerna levererar rätt bra vinster fortfarande och avsaknad av kreditförluster. Så att, nej, men so far so good tycker jag. Ja, vi håller tummarna, eller hur? Ja, dagens vinnare och förlorare bland rapportörerna har vi då Carasent, tänker jag, som vinnare. Börjar upp 10% på en bra rapport att man visar god lönsamhet, eller i alla fall på väg mot rätt håll och upprepar målen. Men vi har Note som förlorare. Några tankar från dig där, Erik? Ja, men det var väl lite industridelen som fortfarande går svagt, och man är en underleverantör till industrin, och det kanske då ska spegla vad som händer med ordrarna för industrin framåt. Vi får se. Kanske ska vara så att det är Plaid också som är ner på en stark rapport. Men det kanske gått bra. Den var otroligt bra till. Bra är väl en underdrift. Apropå gått bra, vi har ju ABB också som kommer in med en omsättning och resultat som är lite bättre än väntat. Orderingången överraskar på uppsidan, inte minst i Nordamerika eller i USA. Den går upp, jag tror, 27%. Stark rapport. Jag noterar att kursen är sådär, lite oförändrad. Varit ner lite, upp lite. Vad är det för att den har gått så otroligt bra inför? Jag tror det. Det känns som att ABB har väl utvecklats som företag. Hela alltså resultatutveckling och försäljning har ju varit stark under en lång period. En av få industribolag som har klarat sig igenom de här svaga åren med faktiskt stigande försäljning och så vidare. Så att någonstans har man ju gjort det mycket rätt i bolaget, och sen så har man också inom områden som just nu faktiskt har en väldigt stark efterfrågan. Det här reflekterat, nu är vinstmarginalen uppe på nästan 20%. Frågan är om det ska kunna bli ännu bättre. Det är oklart, så att jag tycker nog är ganska rimligt att det inte blir någon större avtryck i kursen när man ändå har rätt höga förväntningar och gjort rätt mycket redan fram till dags dato. Vad säger du, Erik? Det är ju, notera också vad de lyfter fram. Det är ju fokus på datacenter och elektrifiering och hela AI-investeringscykeln här. Och det syndes ju även i Aker Groups rapport. Man lyfter ju fram elektrifiering, datacenter och försvar. Står ju i rubriken i rapporten. Ja, så att, apropå tema för Q3 kanske. Det känns väl så här, lite grann så här déjà vu från här IT-håsen 9900 när alla skulle ta med internet. Ja, just det. Saker. VAP var det också. Just det, det var det. Ja, nu känner jag nog att datacenter och AI kommer nog nämnas lite väl ofta i många bolagsrapporter. Och som man går på den liknelsen så är nästa fas det är att vi får fastighetsbolag som säljer fastigheter och blir internetkonsulter, eller i det här fallet AI. Ja. Vi får se om vi kommer dit. Ibland är jag glad att jag inte minns de tiderna eftersom jag var alldeles för liten. Men uppskattar anekdoterna. Jesper drar om några gånger per dag. Ja, det gör jag verkligen. Vad har vi mer? Jo, jag tänker Nordea kommer också med bättre intäkter och resultat än väntat. Väsentligt bättre avkastning på eget kapital och sen så ett återköpsprogram på 250 miljoner euro. Eller hur? Banker, trevligt. Det är trevligt. Inga överraskningar. Nej, det här borde ju gott för resten utav sektorn. Vad är det? Nordea upp 3%. Ja, det går bra. Och vilket föranleder oss att gå in på dagens första graf som kommer från Peter Lagerlöf. Banker som man alltid äger. Ja, jag brukar säga, men alltså över tid går faktiskt banker ungefär som börsen, och kanske de senaste 5 åren faktiskt bättre än börsen. Jag tror fortfarande så till och med att europeiska banker har gått bättre än Nasdaq de senaste 5 åren. Men jag tycker ändå någonstans, nu har ju banker gått bra i år naturligtvis, men det har varit en viss marginal eller multipel expansion. Men det är fortfarande en sektor som värderas ungefär till 10 gånger den förväntade årsvinsten. Börsen som helhet värderas någonstans till 16-17. Så även om nu banker har gått bra under en period så tycker jag ändå någonstans att man får ett starkt värderingsstöd. Vi vet också att vi får ganska mycket direktavkastning de kommande åren ska jag säga. Och igen, om man då knyter an till dagens rapport från Nordea då, så blir det aktieåterköp dessutom. Så att, och
det är väl en skillnad jämfört med hur det såg ut för då, om man knyter den tillbaka för 20-25 år sedan. Jag tror banker har betydligt mindre risker nu för tiden. Och jag tänker det vi pratade om tidigare, att alla vill synas med AI. Det här borde vara en potentiell AI-vinnare på sikt. En sektor som borde kunna... Absolut. Det finns mycket kostnader att ta ut i bankerna och där man kan automatisera med hjälp av AI. Men det var ju också väldigt kul att se i Nordeas rapport att man kanske också kan få till lite volymtillväxt. Vi har ju haft väldigt dålig volymtillväxt i utlåningen under de senaste åren och nu växte ändå både bolånevolymen och företagsutlåningen med 6%. Har du några favoriter i sektorn? Jag tycker att Nordea, alltså, om man tittar på vad jag faktiskt har i mina fonder då, så är det Nordea, så har vi Swedbank och Handelsbanken och sen norska DNB får med på törn också. Sen man väljer att vara störst exponerad mot det får nog upp till var och en. Men Nordea är ett stort innehav i de fonderna. Och där tänker jag väl också, där finns ju en potential faktiskt att skära kostnader det kommande året. Nu har de en kapitalmarknadsdag om några veckor. Där man då ska gå igenom hur man ska få ner den här cost-income ration en bit ner där man ligger närmare kanske konkurrenterna. Så här finns det ju ett ben till egentligen i vinstutvecklingen för Nordea framöver. Intressant. Vad säger du Elin? Ska vi ta och titta på hur rapportkalendern har sett ut för den här veckan som vi befinner oss i? Vi är alltså på torsdag idag. Precis. Men om man tittar, om ni ser den här, jag bara vill påminna alla om det. Om vi tittar på den här, är det någonting ni vill lyfta fram av de här rapportörerna vi haft och kanske någon imorgon? Volvo är stor dag imorgon. Ja, men Volvo blir ju lite temperaturmätare på handeln här för att vi kommer ju se en inbromsning i USA och volymerna där. Det är klart att man inte går och köper en lastbil kanske när man inte vet om det kommer containrar eller inte från ena dagen till en annan. Och sen i Europa så får vi se om vi får någon volymtillväxt imorgon. Någonting som du vill lyfta fram av de här bolagen som på den här listan för den här veckan? Ericsson är ju svår har vi pratat mycket om. Ja, det har säkert gjort. Och det finns många andra som är betydligt bättre på Ericsson än jag. Jag äger inte Ericsson i mina fonder. Jag tycker att det är oftast ett ganska svårt bolag. Och ser man över tid så har de inte riktigt haft någon tillväxt heller. Men just nu så gör de definitivt inne i en period där det går riktigt bra för bolaget. Det är kul. Vi är ganska mycket Ericsson. Okay. Och vi tycker ju att Börje gör ett ganska bra jobb med att vända det här. Det är ju ett bolag som har svårt att växa, men de gör mycket på lönsamhetssidan och han börjar ändå få ordning på det här. Jag har en Ericsson-reflektion. Det var att jag en gång för några år sedan hade ett möte med 3 IR-personer samtidigt från Ericsson. Och jag känner mig absolut inte klokare efter det mötet. Och min bild var att de själva inte heller förstod vad de höll på med. Så att, jag tror att det är ett smart bolag att förstå. Och Kinnevik upp 7% idag. Ja. Varför det? Men ur ett utifrån perspektiv så har det ju känts som ett svart hål av nya emissioner från de här underliggande bolagen. Och nu så verkar det ju ändå som att man kanske går in i någon mer mognadsfas i den underliggande portföljen. Man pratar om börsnoteringar utav vissa innehav och sådär. Ska jag göra lite reklam? Lite reklam. Ja. Vi har ju inga annonser, men vi kan i alla fall göra reklam för oss själva. För imorgon klockan 07.00 så står jag här tillsammans med Martin Blomgren, Anders Hägerstrand, inte Martin Lundstedt då tyvärr, men vi har en intervju med honom. Vi har även med oss Gabriel och Daniel McPhee. Vi kommer prata om Volvos rapport, vi kommer prata om Avanzas rapport, Norion, NP3. Det blir helt enkelt ett program fyllt av massa information och analyser. Och det här är det första av en rad olika rapportprogram som vi kommer göra nu. Oerhört kul. Kul att vara ledig efter det också känner jag. För det kommer bli intensivt. Vi lämnar rapporterna och så ska vi istället titta på någonting helt annat. Vi på Börslunchredaktionen har subjektivt försökt generalisera vad förvaltarna har pratat om under den här hösten. Så får vi se vad dagens gäster säger. Jag tycker det är en jättebra bild som du har gjort. Jag vill bara säga det. Ja, hälsovård, fastigheter, valutan, konsument och sen om vi börjar med hälsovård. Alla vill vara där just nu. Från att varit en ganska ratad sektor under ganska lång tid relativt så nu är det talk of the town är hälsovård. Vad känner ni för det? Nej, men jag förstår ju varför man vill fokusera på det. För att det är klart att om man är lite osäker på konjunkturen, vilket har varit ett tema det här året, vart är vi på väg? Så känns det väl tryggt att ha läkemedelsaktier, hälsovård i brevmärke som drivs av andra faktorer då. Sen så, och dessutom har man i många fall haft ett ganska bra värderingsstöd också då. Nej, men jag har också en del innehav. Jag brukar jobba mycket med AstraZeneca. Det är lite enklare för då får man lite gott och blandat. Jämfört
jämfört med de här bolagen som har få produkter. Och jag tycker fortfarande, även om den aktien gått ganska bra, har en rätt attraktiv värdering. Sen är det den stora frågan i Norden, det är väl egentligen vad Novo Nordisk, om det har kommit ner tillräckligt. Förväntansbilden har någonstans ställts om och att från här framåt att det kan bli mer en aktie som växer mer rimligt kanske, och då är ju värderingen på den aktien väldigt attraktiv. Så jag förstår ju någonstans, och jag har också Novo Nordisk i mina portföljer, att här finns ju ett value case lite grann. Men just nu så är det stor osäkerhet och man känner också att det är mycket konstiga pengar inne i Novo Nordisk och handlar fram och tillbaka, och då är det ganska jobbigt som förvaltare. Och Erik, ni gillar också hälsovård. Vi såg din fina värderingsgraf här flasha förbi som visar på rabatten för hälsovårds. Ja, men du har ju en ordentlig rabatt i hälsovård, och det här är ju mycket drivet av Trump, att man som förvaltare kanske inte vågar gå in i de här bolagen när han är ute och härjar om prissänkningar på läkemedel, nya tullar. Men de här bolagen ska ju ha en premie mot övriga börsen. Det här är ju, de har högre lönsamhet på investerat kapital, de har högre marginaler, de har bättre organisk tillväxt. Det borde vara en premie, men just nu har du nästan 30% rabatt. Och det har kommit tillbaka lite grann efter att vi fick de här överenskommelserna med Pfizer, AstraZenecas överenskommelser som visar att visibiliteten ökar, förbättras. Ja, det är väldigt små effekter för bolagen på P&L. Vi har pratat mycket här fastigheter. Ja, kan jag bara... Ja, jag kör på. Jag hörde Astra, Novo. Några fler läkemedelsbolag som vi borde kika på, tycker du? Ja, men i Sverige har vi inte så mycket att välja på, men ute i Europa finns det ju otroligt fina läkemedelsbolag. Vi har ju Novartis och Roche utav de stora i portföljen. Lundbeck kan man också kanske nämna i Danmark då. Lågt värderat, har väl inte den bästa historiken förstås då, men har fler ben att stå på nu, har några läkemedel som säljer riktigt bra och har också en mer lovande portfölj också av olika substanser i olika faser. Så att det känns som att den lever kvar med ett dåligt rykte. Så att om de kan leverera någorlunda enligt plan så kommer det nog vara en fin potential framöver. Och ska man fortsätta på AI-temat så är ju det här verkligen en sektor som är det verkligen. AI. Och vilket också en del, Astra var ute och gjorde något avtal. Ja. Vi ska prata om lite räntor också, för fastigheter är en sektor som vi har pratat väldigt mycket om här i börsen, speciellt som häromdagen. Och det är ju en sektor som då många pratar om. Men vi tänkte istället titta lite grann på ränteförväntningarna, och jag tror det är USA, va, Peter, som du har med en graf på. Ja, men det var sänkningarna, va? Ja, men det tror jag. Det finns ju en korrelation, märkligt nog, kanske med amerikansk långränta och svenska fastigheter. Ja, men mycket märkligt har det varit så. Men jag tror att nu känns det ändå ganska tydligt att Fed kommer att sänka räntan några steg till, och jag tror att man får fokusera på arbetsmarknadsstatistiken då. Tittar man just i ögonblicket så förväntar man sig att räntan ska ner 75 punkter det kommande halvåret, och sen så ska den parkera ytterligare 50 punkter ner, så att det hamnar kring 3% ungefär. Så räntan är ju positiv, men den har ju varit positiv också för fastighetsbolagen under ganska lång tid. Jag tycker det senaste tiden i år så har det snarare varit en konjunkturoro som har gjort att man inte riktigt kan upprätthålla de här förvaltningsresultaten då, som man ligger i förväntansbilden. Men om vi nu samtidigt då ser att det blir lite bättre fart i lokala ekonomin här i Sverige och i övriga Norden och kanske också Europa vänder uppåt, då finns det väl ingen skäl till att då har man som både låga räntor och en bättre konjunktur som nog ska hjälpa till att fastighetsbolagen kommer leverera de vinster som ligger i förväntansbilden. Och notera också, i just fastighetssektorn så har det faktiskt varit upprevideringar snarare än nedrevideringar vad gäller som förvaltningsresultat. Så att det här är en sektor. Kursen har gått ner. Precis, så att det här har blivit en attraktiv värderad sektor. Det är en sektor som också inte riktigt påverkas av valuta på det sättet som många av andra industribolagen gör. Det är ju, vi såg det på bilden, det är ju ett tema. Det verkar inte bry oss, eller? Och det är det som är temat. Det är det som är ingen bryr sig. Har du några reflektioner där? Det är ju alltid svårt det här med valuta. Det är ju svårt att veta om det blir en engångseffekt. Vi kommer att ha motvind både nu under kvartalet, under Q4 och även under Q1 ska man ju komma ihåg nästa år att det blir ju ganska stora valutamotvindar för många bolag. Sen har vi ju många konsumentbolag som står i andra änden och köper in allting i dollar som blir riktiga vinnare på det här. Så det beror ju verkligen på vilket bolag vi pratar om. Det var en aktiestrateg som jag pratade med som sa att han har inte fått ett enda samtal. Det är aldrig någon förvaltare som har frågat honom om valuta. Eller makrostrateg. Det här är också förändras då. Men alltså en aspekt på de här valutorna, det är ju ändå någonstans att
Svenska börsens vinster är faktiskt ner i år. Och det är ju en följd, och det sticker ju ut på negativa sidan medan vinsterna globalt stiger med 8-10%. Och där är ju valutan en stor anledning. Så att om man sitter i någon slags helikopterperspektiv och tittar på olika börsers vinstmomentum, vad man ska kalla det för, men då sticker ju Sverige ut på nedsidan. Och det är klart att det förklarar väl att den svenska börsen inte riktigt har utvecklats lika väl som många andra börser det här året, skulle jag vilja säga. Så på det sättet spelar det. Men bolagen själva har man nog lärt sig att man inte ställer så mycket frågor om det. Det kan man ju kolla på dagens rapport från Nordea, den är ju euro. Ja, det påverkar. Vad tryggt. Du nämnde konsumenten, vilket också är ett tema som har upprepats de senaste åren. Nu jäklar, nästa år då jävlar. Men Peter har faktiskt lite bevis för att det kanske börjar hända. Ja, men visst. Ja, man kämpar, men det här detaljhandelsförsäljningen i volym sådär. Och det här i Sverige då. Och då kan vi konstatera här att efter att året började starkt faktiskt. Sen var det på månader med svaga siffror. Men de senaste 2 månaderna har varit rätt starka siffror igen. Så tittar man på detaljhandelsförsäljningen i Sverige i fasta priser och volym, alltså den är upp någonstans 4%. Och det här är ju innan, här kan man säga, här har vi fått lite hjälp av lägre räntor kanske, och sen att inflationen, tar man hela KPI, den stiger ju knappt, lite bättre reala inkomster. Nästa år får ju de här skattesänkningarna också, så att det vore ju väldigt konstigt om det inte bli en ganska bra fart i konsumtionen nästa år, tycker jag. Vi har också haft rekordstort sparande. Det ligger 2900 miljarder på bankbok bara från privatpersoner i Sverige. Och detsamma gäller i Tyskland. Där har man ju sparat ännu mer utav den inkomsten. De kan sätta in dem i våra fonder kanske. Eller hur? Vi hade en punkt kvar, eller hur? Precis. Sist men inte minst så verkar ju alla hålla med om att vinsttillväxten kommer vända rejält från 2026. 2025 det struntar vi. Det är liksom ett bortglömt år förlorat. Håller ni med? Vi har en bild som visar BNP också som kanske stödjer den här tesen också. Ja, just det. Nej, men det där är så här, det ser ut att peka uppåt, tycker jag. Det är jag som skickar den här bilden. Men det här är alltså världs-BNP. Växer med 3% lite drygt i år. IMF kom ut med en ny prognos häromdagen och drog faktiskt upp prognosen för i år då, en bit. Och sen nästa år ganska oförändrat. Men det är det här som gör världsekonomin växer och det är det som ligger bakom att om man tar alla bolag i världen, lägger ihop deras vinster, så stiger de ungefär med 8% i år. Sådär. Sen ser man nästa år så ligger ju förväntansbilden att vinsterna ska stiga mellan 10-15%. Sen vet ju vi här att det så ser alltid ut. Ja, så är det. Men det är klart att blir det rätt i det här konjunkturscenariot, alltså olika indikatorer pekar uppåt, europeiska tillväxten kanske blir 2 istället för 1%, USA är fortsatt oförändrat. Ja, men då känns det inte särskilt optimistiska prognoser på 10-15% vinsttillväxt. Men det bygger ju också på att konjunkturen vänder och att vi konsumenter, vi tittar på det med allvarlig framblick i studien här, också ökar vår konsumtion nästa år när skatterna sänks och maten blir billigare. Och då är frågan hur man ska ställa sig till aktiescenariot. Och då, Erik, jag tolkar det som att du är lite skeptisk. För du hade den här BOFA, jag tror det är från senaste BOFA, som visar på utvecklingen cykliskt mot defensivt. Och när jag tittar på den här så känns det som att det är lite inprisat här, att vinsterna ska upp. Ja, men både penningmarknaden, kreditmarknaden och aktiemarknaden är ju överens att cykliskt är ju där man vill vara för att cykeln ska upp. Räntemarknaden, kurvan pekar rakt upp, kreditspreadar är supertajta och på aktiemarknaden så är det ju cykliskt som har gått superstarkt. Man brukar ju kanske vilja göra lite tvärtom. Vi kan titta på dagens rapporter, ABB, AQ. Det är inga fantastiska reaktioner för att vi har redan handlat upp det här. Och så är det Nestlé ute i Europa som... Ja, exakt. Så defensivt kan faktiskt vara roligt. De är väl uppe 8-9% idag? Absolut. Ja, men det känns för rimligt. I det här läget så brukar man vilja köpa verkstad och handla psykiskt. Men värderingarna på många verkstadsbolag är rätt höga. Så att det är ju inte det klassiska vändningsläget. Och kvalitet har ju också blivit billigt som faktor. Tidigt cykliskt har gått superstarkt. Man har sålt av Alfa Laval och Atlas Copco och då kanske man vill göra tvärtom. Och kvalitet blir dagens sista tema. Vi ska nämligen titta på laxpriser. Och det ska vi försöka hinna med. Nu frångår vi den här förvaltningens huvud. Movi kom en rapport igår, norsk
vad säger man, tillverkare, producent. Ja, producent kanske. Ja. Det var en bra, okej rapport. Ja. Fast som väntat, men produktionsvolymerna var mycket bättre. Varför gillar du laxar? Jag har för mig att du har nämnt laxar förut. Att... Ja, precis. Det är lite en sån här udda sektor, men den är ju väldigt okorrelerad med konjunkturen, vilket är positivt. Då. Men laxproducenter har haft en period där i år då, när själva spotpriset, det man fått betalt, har gått ner och sen har kostnaderna ökat lite successivt de senaste åren. Nu kommer vi in i ett läge, dels när laxpriserna, sån här grafen visar, brukar stiga mot slutet av året när man köper in lax som ska komma fram på julborden. Då. Men vad som också har hänt i världsmarknaden då, det är ju att utbudet, alltså produktionen av lax, har faktiskt stannat av. Så att den lite så här planar ut samtidigt som efterfrågan fortsätter att stiga ganska stadigt och kostnaderna har faktiskt också kommit under kontroll. Så tittar man på typiska estimat för de här norska laxbolagen då in i nästa år så då är värderingen kanske 8-9 gånger den förväntade årsvinsten. Sånt där. Känns rätt attraktivt. Man får också ganska bra direktavkastning här då. Sen kan man ju spela på olika sätt. Movi, fördelen med den är att det är ju marknaden. Ska jag säga. De producerar och säljer över hela världen. Så att tror man på att laxpriset ska upp och att vinsterna ska stiga, men då är det ganska bekväm investering att köpa Movi. Äger du Movi? Ja, det gör jag. Bara en sån sak. Känsla för lax? Nej, men det är väl en sektor man kan handla på den här laxlusen, lite som att handla Scandi Standard på fågelhansa. Ja, men det är ju alltid så. Alltså, livsmedelsproduktion har ju sina risker naturligtvis, så att det ska ju vara lågt värderat. Det ska det göra. Men jag tycker argumenten just nu känns ändå ganska tydliga för den sektorn. Jag tycker lax är gott. Ja, det är det. Det är min avslutande reflektion. Sen så vill jag nämna och uppmana er alla att titta 07.00 imorgon när vi har vår börsfrukostrapport special. Jag tror ni kommer ångra er om ni inte tittar på den. Så är det. Där, ja. Så uppmanar er också. Ja, tack. Väldigt kul. Ha det bra. Ses imorgon. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.